Hej, Patrik App här från Sportform Center. Idag tänkte jag visa lite tekniktips på ruddmaskinen. Väldigt, väldigt snabbt. Det finns en annan video där jag förklarar lite mer detaljerat. Den finns länkad där nere. Är det så att du vill ha en närmare förklaring på hur och varför du ska göra som du ska göra, så titta på den. Innan jag visar dig hur du ska tänka på, är det så att du gillar det här, ge en tuppen upp på en like på kanalen, så blir jag superglad och kommer att prenumerera på kanalen så att du missar några bra tips. Så, det du ska tänka på när du ror. Greppa tag i handtaget. Försök komma upp så att du har rak kropp. Jag vill inte se ut som en banan där. Utan jag kommer upp hit. Jag pressar först med benen. Boom. När jag pressat klart med benen, då drar jag armarna mot kroppen. Och notera liksom vinkeln här. Det är som en rak linje från min armbåge till linan. Jag kommer inte upp där eller gör något sånt där eller något sånt där tokig grej. Utan jag bara försöker hitta tajmingen där. Okay? Och sen försöka hitta tajmingen i draget med benen, för det är benen som skapar all kraft. Så att armarna behöver bara liksom ta den sista biten. Så benen, det är här, där som kraften kommer. Sen tajma rörelsen precis när jag är på väg ut, liksom nästan när jag har lite klart på den här rörelsen ifrån benen, då drar jag armarna. Där. Och när jag ser tillbaka så är jag tvärt emot, så ifrån det här läget. Släpp i armarna, böjer benen in, pressa benen, dra armarna, släpper armarna, böjer benen, pressa med benen, dra med armarna, släpper armarna, böjer benen. Så det är så att du ror snabbt och effektivt. Vill du ha en närmare förklaring på hur du ska göra, kika på klippet som är länkad här nedanför. Annars är det bara teknik transformad den och ro snabbt nu.